Det går tyvärr inte. Jag är live på YouTube. Vad säger du? Att du får skriva in mig, sorry. Men det är nog vi två bestämmer. Ja, vi får se, Face. Det är nog, du vet att det är vi två som bestämmer. Vad vi ska typ köra, men det är nog bara vara alla med. Vad betyder bestämmer? Ja, jag ska vara... Ingen mellan, men det är det jag inte gjort. Det är det som jag tycker om. Black Wolfman. Nice namn dock. Lacka och prenumerera. Så är ni legender alltså. Ska vi köra... Jag också på mig. Glöm inte att subba. Vad heter du? Jag heter Legend på Fortnite. Fyra sitter där. Vad ska vi köra hörni? Legender är ny alltså. Kör custom games. Jag har kastat till mig, jag frågar någon annan som har kastat. Hittar ju inte det. Alla skriver 5 i chatten, de som är alla skriver 5. Alla skriver 5 i min Fortnite chatt. Eller min... Jag behöver väl inte för du och jag... Din och jag behöver väl inte för vi två bestämmer. Måste jag för vi två bestämmer. Jag måste väl inte det nu. Måste jag, för du och jag bestämmer ju. Okej. Inva mig. Ni kan bara joina. Det är väl bara typ rättare sagt brödslime att du bara joina. Klim. Alla spammar 5 i chatten. Men det är nog jag som har jättelänge. Det här är kul. Alla spammar 5 i chatten. Var du livad? Spamma. Du slår face flinch. Har du stängt av? Dino! Enemies chatt skriver, kan vi köra? Ja, Dino är live nu. Dino, då är det ju vi två som bestämmer. Vad ska vi köra? Vi får väl prata. Vilken youtuber? Hide the Snitch! Jag och en Dino letar. Vad ska ni köra där? Dino, vi måste köra där någon... Vi måste köra någonting där båda vi två kan få vapen. Ja, men vi kör Hide the Snitch. Ja, det är det vi ska. För att jag och Dino bestämmer. Kör eller inte, grabbar, Dino, ska vi sen köra Murder Mystery? Vad är det? Det är en mördare, en sheriff och en vanlig människa. Vanlig människa ska hjälpa sheriffen att döda mördaren. Nej, vi kör custom med Jamie. Vem? Ja, Jamie. Men Jamie är inte live. Jo, det har visst. Är han. Eller är han det? Alltså, Dino. De skriver 2 till Will Zoers. Snälla, kan vi köra Zoers? Alltså, jag blir lite så här. Kan vi köra? Vem är det jag vill? Black Clan och Face. Sorry, vi kan inte köra en, men efter lite Hide the Snitch när jag och Dino kör det och ni har varit med så kan vi köra så här. Hörni, alla raidar brödslim på YouTube. Tack så mycket Black Clan att du förstår. Jo, gå in på bröd understräck slim. Sök på det och sen raidar. Nej. Dino, kan du bli rädd så ska vi fixa en Hide the Snitch-bana till oss vad som vi kan köra. Vi kör nu, jag måste sluta snart. Dino, du måste bli ready. Face ska snart avstänga. Eller stänga av. Ja, men kan alla bara gå in och like min stream, herregud. Men Dino, jag redan gjort det. Måste du? Den här Face måste han måste sluta snart att spela. Max, jag kan vara med. Åh, vänta!
Okej, Dino, Dino, rata mig. Dino, suba på mig. Dino, du måste suba på mig. Suba på mig. Här, adda mig. Adda mig. Dino, jag betalar dig. Så, Charlie, välkommen till mig. Like, abonnera. Dino, kan jag bara bli ready? En kulle måste stänga av. Inget du. Ja, vi ska tycka att vi är defint. Vi ska bara adda mig. Vi måste gå in på min stream. Det är jättemycket eko. Ja, det är sant. Ja, det får du klart. Jag är jätteledsen på Facebook, men så... alltså Dino vill att de ska gå in och likea. Ja, det vill jag. Kan vi... Dino, varför måste du... Det är du som har så mycket prenumeranter. Ja, jag vet. Alltså, jag är typ 200 mer än vad jag har. Jag är någonting med typ 200. Dino, blir du rädd? Kan du stänga av? Dino, jag betalar dig. Kan alla bara trycka rädd? Det är Dino vi väntar på. En kille måste stänga av typ. Alla joinar mig bara snabbt. Adda mig. Okej, skit. Jag kan adda mig så länge. Ja, jag har inte 700. Jag har ganska lite. Jag kör inte så jättemycket Fortnite. Solo 2. Adda mig. Dino! Dino! Dino, får jag bara ställa en fråga? Dino, får jag ställa en fråga? Ja. Blir det live imorgon på morgonen? Ja. Men okay, tack. Jag kommer också bli live. Nino, ska vi köra sub games imorgon? Du måste subba för att vara med. Streamen, och säg till din stream, Nino. Streamen, imorgon kör vi sub games. Så subba nu, så behöver ni inte subba imorgon. Custom games blir det då. Du är en av mig imorgon. Ja, så länge du subbar på din också. Men jag har inte subbat på båda er jättelänge. Det, vem är det som säger? Nu! Vad ska vi göra? Dino, vi två bestämmer. Jag är Hydro Snitch. Vi ska köra Hydro Snitch. Vad är du, Dino? Här. Där, Dino, vi två ställer oss här framför alla. Ingen startar! Alla ställer sig ett led, typ. Men hur gör man? Okay. Alla ställer sig i en led så här bakom mappen. Okej, alla går in. Ingen startar! Zoo Wars! Ingen startar! Det är Zoo Wars! Ingen startar! Backa! Det är Zoo Wars! Backa! Det är Zoo Wars! Backa! Varför är det Zoo Wars? Backa! Ja, alla backar. Okej, Dino, ska vi köra där och se oss bakom oss? Lagar. Alla ställer sig ett led bakom mig. Alla ställer sig ett led utom jag, Dino. Alla ställer sig ett rakt led. Alla ställer sig ett led bakom mig. Vad gör alla ni? Ställer ett led bakom mig. Jag behöver vänta. Jag behöver vänta. Fan, jag vill gå fast. Okay. Skitsamma, folk trängs, filmar. Led. Liam, led. Nej, gå, ställ dig i led. Nej, jag råkar gå in genom där. Vi väntar på dig. Dino, ska vi gå in? Ha. Jag väntar. Alla ställer sitt led. Vad ni? Det är inga... Vi är 8 stycken nu. Ställ dig längst nära. Jag är sån där som ingen gör någonting. Ett, detta, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Det är inget led, 11. 11 stycken! Det är inget led! Dino, vi är 11 stycken! Ge alla går in och ingen startar! Dino! Men Dino, hur många vapen får man? Men vem starta! Ett trög jävel! Hallå, ska jag säga vem som startar? Det är som Enda! Sluta picka ut den här skör! Enda gamet!
enda var kan jag vara? Enda. Alltså kan ni ändå ge sluta mig? Döda! Sluta döda! Jag lämnar, hej då! Jag ska kicka bara, några. Kicka den så. Sluta bara. Gör det. Dino, detta är fett tråkigt alla förstör. Du kommer kicka några. Jag kommer kicka några. Alltså vad jobbigt att alla... Jag så länge kan ni gå och gömma er. Alla lämnar. Ni får gömma er så länge. Alla lämnar. Alla ligger på er till er nu. Bara. Kicka några. Så, okay, hej då med allihopa. Liva! Och alla livat nu. Jag håller på. Ja. Det men Dino, måste vi köra den här för det finns inte två vapen. Hej, det finns inte två vapen, så gör vi. Det är jag som ska leta. Alla ni lyssnar. Ska alla... Vänta, Charlie, kommer du lyssna? Ja. Alltså, det är inte mitt fel, det är Dino som... Det är lite Dinos fel för det är han som gör det. Ja, det är inte mitt fel alltså. Sorry alltså. Okej, jag fattar inte varför alla var tvungna. Så alla tycker med dig. Nej men, varför kickar du face? Nu kommer han avsubba mig. Nu avsubba bara mig på det. Det är taskigt. Jag som har 39 prenumeranter så bara... Jag invite dig, Face. Jag kan inte invita han, han har inte gjort någonting. Åh, jag hatar bara den här glitchet. Typ. Kan du gå redo? Det går tyvärr inte alltså. Jag kan testa sista gången. En snubbe är inte ready. Så. Alla tycker är ready. Dino. Alla tycker ready bara. Det är inte så att tycker ready. Men du är inte ready. Jo, det är jag visst det. Det är så checkig nu, Ready. Herregud, sluta tjata. Det går tyvärr inte, Face. Alltså, du såg dig själv på streamen att det inte går. Alltså, jag är jätteledsen. Men du kan ju köra mig imorgon. Med oss. Så vem drar han i? Var det då? Ja, men jag kommer nog få mer subs. Jag bryr mig inte. Jag kommer få mer subs. Alltså, jag har... Hur byter man profil på YouTube? Vad är det för skit? Va? Alltså... YouTube? Jag vill inte ha den där profilbilden, det är fett ful. Är det någon av er som vet vad pausar? Jag vill ha babyluvan! Baby... Dino, varför kickade du? Jag har det på, vad heter det? TikTok! Men kickade du Face? Han kommer avsubba mig nu bara för det. Jag satt på mappen här. Men det här lyssnar ju inte. Jo, han lyssnar. Alla kommer till mig. Ja, Dino, jag har redan satt på. Den där mappen. Ja, old school. Akta. Nej, akta. Alla ställer sig till bakom mig. Alla går in där. Ingen startar. Ingen startar. Ingen startar. Enda gamer.
Okej, alla inne. En dator. Man, för annars kommer folk döda. Alla inne tror jag. Kör. Men oh my god. Alla var ju inne, kom igen. Någon är trög. Två, fyra, sex, åtta, tio, tolv, fjorton. Alla var inne. Så. Men storka alltså. Nej, skit, det är alla inne. Inget har tjänstet. Inget har tjänstet. Det är bara typ alla andra. Alla tar bara en. Ta en mini. Alla tar bara mini. Så. Alla tar mini. Hitta bort. Ja, jag kan droppa. Ta mini. Hitta bort. Ta mini där. Det är en massa mini där. Au. Hide or snitch, kör vi. Kör vi det? Ja, vi kör det snitch. Oh. Det är ändå 30 kvar. Jag står här, jag ska följa efter den här killen nu. Du har inget vapen. Nej, du ska inte ha något vapen. Hur får man vapen nu då? Du ska inte ha något vapen, du ska vara minis. Du ska bara gömma dig. Och jag kommer dö nu, någon kommer skjuta ihjäl mig. Nej, tyvärr inte. Jag har bäst i mig själv, jag kan kolla vart alla kan andra är. Kan du gifta mig ett skin? Nej, jag har ingen Weebox, tyvärr. Jag också. Ska en ha en sniper? Nej, jag som nej. Jag ska köra... Det är Dino som har haft. Det är inte vad Heidi Stitch är. Alla sätter på push to talk. Alla, när de blir hittade ska man snabbt prata. En är så nära på när man blir hittad ska man prata. När kommer du? Alla är tysta, kommer om 31 sekunder. Alla är tysta, alla myter sig mickar. Måste jag? Ja, nu måste jag. Sätt på push to talk. Jag måste ju prata med min stream, för annars kommer streamen. Annars kommer jag inte kunna prata med streamen. Jag kommer ju fortfarande att höra dig. Men jag har inte hittat jag ställer. Tyst! Ni har 10 sekunder på, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, så. Du är så avvikat. Det här var inget bra inställe. Okej, om jag dödar någon sen, då måste det stå kvar där ni spånas. Må gömma mig bättre. Åh, det här kommer ingen hitta mig, tror jag. Eller kommer någon... Jag laggar jättemycket. Jag går till game chat, jag kan snacka istället. Nu är det någon som går. Är det här Corinner? Det är någon som går. Jag snitcha. Okej. 50 sekunder, 5. 15. Nej, det kör ju så. 13. 12. 11. 10. 9. Det är någon som går där. 8. 7. 6. 5. 4. 3. 2. 1. 0. Är det? Nej, det är det jag menar, vet du. Dino, jag har en fråga. Dino, vem kommer leta efter dig? Alltså, men alltså, om jag snitchar på någon annan, jag? För den också snitchar. Det som vinner. Ha. Jag fattar Dino. Inte. Nej, det är snitch. Som man går Dino, runt. Men Dino, om jag snitchar på någon, gå, för den snitchar på någon annan. Jag är 39. Och inte han är tagare. Jag vet inte, jag måste kolla lite. Jag vet inte. Jag har inte tagit. Jo, jag tog en. Dino, vad händer om man vinner? Så får man köra.
får man bara döda. Nu är det jag som ska döda alla. Sen är det någon av er. Jag sa obvious. Jag ser någon som går. Det är asmånga som rör på sig. Charlie. Vill du switcha eller dö? Han är game. Skitsa. Okej, 15. 14. Pappa, jag satt han. 13. 8, flip. 12. 11. 10. 9. 8. 7. 6. 5. 4. 3. 2. 1. 2. 0. Tyvärr. Jag är första som har visat. Nej. Andra. Elias. Hej. Jag står inte i chatten av någon rätt. Åh nej. Ja. Hej. Hej. Åh, jag såg en huvud här. SKR. Eller... vet du det? Snitcha eller då? Snitcha. Okej. 15. 14. Jag ser en person där! Kolla! Där borta! Kom. 12. 11. 10. High five Charlie. Jag hittat han. Okej, då spelar han. Kolla! Här! Va? Jag har inte bara skrivit tröjan. Nej, det är fel person! Du får gå och gömma dig som jag dödade. Tyvärr, du är död. Det skojar, du får gömma dig. Jag dödar fel person. Men du kan göra det dom. Den som råkade bli dödad du får gömma dig. Det är på YouTube, han är. Spela någon åtta, gå och göm dig. Sätter jag den? Nej! Jag ska köra en amerikansk fotboll. Push it off! Nino, du dödar inte mig. Jag råkar spela något, jag råkar döda dig. Jag tror att det var du någon annan. Nej, jag råkar locka. Nej, vet du. Omöjlig idé. Ja, min pappa kommer subba på dig. Mig? Nej, på en annan. Så då får jag 40 subs, då pushar vi 50. Det är någon som rör sig här med mig. Det kanske är han som blev hittad. Nej, det men, är inte han som blev hittad. Du har ju 100! Ja. Jämfört med mig. Klick så rör sig. Corinne, jag såg din pappa när han gick live på sitt jobb. Easy clips rör sig. Pappa, din son när du var live på ditt jobb. Ej. Jag råkar hoppa. För han, jag har sagt vad ditt Twitch-konto, han följer dig. Jag är på samma ställe. Okej. Jag lovar, det sitter folk här uppe. Där jag ser två huvuden! Hörrni, ni två får Switch, vad heter det? Döda eller, vad heter det? Jag ska göra det. Vill med det då? Ska du tråkigt här inne? Kom! En skinnet. Tråkiga grejer inne. Vem är där först? Jag. Var du? Alla stänger av. Gå och göm dig. Du ska rita efter kille på 15 sekunder. 15. Vad fan? 14. Jag ser en hoppa runt. Det är inte en kille. Jag är inte en kille. Du är tyvärr död. Nej, du är inte en kille. Ska jag gå och gömma mig idag? Ja, jag gömmer mig. Jag går och gömmer mig. Nej. Dino! Insikla... Nej, tyvärr, grabben. Jag vill inte. Muta era mickar! Jag har en fråga. Kolla, vet du, om du dödar mig igen, får jag switcha igen då? Nej, du får inlåta. Okej. Njut upp era mickar, snälla! Ja, du kommer ju ta mig. Det är en snuppe utanför som rör sig här hos mig. Det var en snuppe som öppnade. Basket.
Charlie, du kan inte röra dig, vad gör du? Får man röra sig? Nej, det får man inte. Charlie! Men Charlie rör sig! Jag är inne i fängelset och spelar fotboll. Åh, det är jättesvårt om det. Charlie, du kan inte röra dig! Hallå, det är ett fängelse. Men Charlie, död! Ja, men ska ni vara med? Ja, men Charlie, kan du vara med? Jag måste subba, det är subgames. Vi kommer köra till och med lite mer subgames imorgon. Så subba så blir det subgames. Hey dudes, muta era mickar. Oj, jag hittar bästa hiding spot. Alltså, vem är det här? Vem är han som hoppar runt? Vem är det här? Vem är Hagare? Vem är det som hugger? Subgames, streama det subgames, så ska ni vara med så är det subba. Som gäller. Det är någon under mig. Kjelle, var det jag som dödade dig? Hallå, du som är under mig, jag dansar bugdown nu. Åh, jag dansar också bugdown. Åh, det är du. Är du det där lilla? Okej, hur länge ska jag sitta i samma ställe? Hallå, 10 den är ju uppsmatt, den är bara 10 sekunder. Alla två tyska. Du, jag kan äta dig. Men, nu kan jag äta dig. Det är subgames. Push it talk, fattar ni inte? Push it talk. Push it talk eller var tysta. Men är det mitt jag? Jag vill inte få det. Det går inte, du får göra på mig. Det står, ditt namn is not fun. En tyst minut. Dino, du kan bara muta oss och sen han mutar det när du hittar. En tyst minut, alla tysta, en tyst minut. En tyst minut är vi ju. Alla tysta. En minut. Ingen pratar på en minut. För med nu. Man dödar. Okej. Sitter jag med den här klockan? Alltså, det är fan jobbigt. Det är någon som håller på med den här klockan hela tiden. Jag vet, det är P100. Ja, det är P100. Det var den som håller på klockan. Sluta! Aje! Okej, det får se en let. Nej! Jag är över en stund. Inomhus. Utomhus. Men vad är det som är kvar? Jag. Vad är det här? Face elever inträde du som dödar. Jag rör mig hela tiden. Alla tysta bara. Push talk. Vem är det som... Hur många är kvar? Jag tror att vi kan sitta tre personer rör sig när det är jag. Riktigt ställa mig upp och dansa. Och då har jag tre. Men Ashton är dödan! Jag har inte här lilla. Hörrni, jag har ett dåligt ställe men det blir inte bra. Kom Dino, kom. Okej, 15. Alltså folk dödar med den då. Varför dödar alla varandra? 12. Jag ska inte ha den här heter. 8. 7. 6. Här. Hej. KFF, hej, du är legal nu. Jag kan inte komma upp här där uppe. Okej, bra spelat. Hej. Du går in dig. Jag sticker nu. Gå in dig. Jag kunde snicka. Jag ska. Vänta, han sa inte vad person och han sa att han tog den personen.
Men jag går av innan folk dör mig. Var det inte vi två som bestämde? Ja, Dino skulle bestämma. Lägg av. Lägg av och picka alltså. Ja, Dino bestämmer. Lägg av. Ja, Dino bestämmer. Lägg av nu ni som pickar sig i spanern. Sluta pickaxa i spanern. Alla tyst och sluta pickaxa och lära varandra. Tyst för mig nu. Men snälla. Det är bara jag som ska prata. Kan vi inte köra nu, Mixed? Oa. Det är bara jag som ska prata. Alltså, herregud. Det är alltid du som ska göra en grej. Jag. Ja. Ja. Det är ju han som är. Ja, men jag vill alltså vara tysta. Alla pratar mun på varandra. Jag får inte huvudet. Okej. Okay. Samma här, jag har redan huvudvärk typ. Men då är jag med. Jag bara vara tysta. Ja, men alltså, jag kommer inte klara det här. Jag kommer somna typ här när jag sitter och gömmer mig. Ja du, det är en väldigt dålig grej, för då kommer jag sitta och så kommer det bara skrika på mig. Han dricker, men vänta, pauser. Vad gör du där uppe? Där blåa man dricker. Det är han som dödar alla. Vill du feg? Vill du med så feg? Vill du med så feg? Hörrni, alla som är glada, kom hit, följ med mig. Följ med level, jag kommer mjuta dörren nu. Dino, du tar alla och sen skinner. Följ med mig, ni ska in här i fängelset. Jag går bara, jag undrar mig, jag går bara till gamechat liksom. Jag är inte Jesus, men jag får huvudvärk. Dino, jag lever. Lever du? Jag lever. Va? Också. Jag lever. Så är det här, Nias. Jag är pepparkakan. Fan också! Samma ställe som innan. Hoppas inte den där koriander, vad heter den där killen som heter koriander? Koriander heter han. Alltså men han pratar ju typ mest av alla tycker jag. Varför kommer in och folk och dislikar, inte gjort något emot oss? För mig har du något mål. Många? Fyra stycken. What? Fyra stycken? Fyra dislikes? Ja, jag har inte gjort någonting, herregud. Jag har likat. Jag med. Så du bara vet, jag känner sig dansk. Tänk om jag vinner. Okej, vilka... Är det någon där som kör FIFA? Jag har inte FIFA. Nej. Vilket FIFA kör du? Du som kör. 20. Ja, jag vet. Vilken är din favoritikonspelare? Havana. Va? Havana. Min är Pelé. Pelé, Roberto Carlos, Zidane typ. Ska jag säga vad jag fick på Facebook? Tottenham och Liverpool. Jag fick 10 miljoner och Ronaldo Icon, Maradona Icon och Pelé Icon, bästa spelarna. Så här icons typ. Egentligen är Pelé den som har mest så här rating av alla. Den är Pelé 98. Eller Pelé 99 finns det väl. Pelé 95 men och sen Pelé 99. Det är en snuppe som kommer till mitt ställe hela tiden. Jag lever. Alltså det har gått 19 minuter. Hey, Dino, får jag byta ställe? Det är en snuppe som kommer till mig hela tiden. Jag ligger tråkig. Men det här är borta! Det här är bara prat, jag har gått i gameshow, vi fem på i gameshow, vi har gått i gameshow. Innan och Dino skulle bestämma. Vad är det? Exakt, vågar du picka efter mig nu? Här ska alla vara tysta. Ja, här ska alla vara tysta. Dino, innan jag är tyst, alla sa att picka, så du bara vet att nu är jag tyst.
Dino, säg till om du behöver ledtrådar. Jag tror jag behöver lite ledtrådar nu faktiskt. Jag är i ett torn. Torn? Okej då. Min tur. Du har gått förbi mig. Jaha. Så att... ja. Alltså varför ska folk dislike inte ut någonting mot mig? Hur många dislikes har du? 5. Inte gjort någonting. Herregud. Oh. Nej. Ja, jag gömde mig på samma ställe. Ja, hur många är det kvar? Vilmer, då ska jag inte kosta tjänst. Jag är kvar. Jag är kvar. Vilken råtta Vilmer är. Elis, join oss. Ja, jag är fortfarande i ett torn. Vilmer kommer respawna säkert. Eller vad kommer respawna? Alltså det är sjukt att du inte har hittat mig här. Nej, för jag ser ingen mer ledtrådar. Jag är i torn. Inomhus, du har sett mig. I torn? Ja. Torn. Bott. Jaha, nu vet jag exakt var du är. Jag vet exakt var du är nu. Du är här borta. Jag vet exakt var du är nu. Du har gått förbi mig. Black Clan, okej, ja. Har jag. Jag går på din kanal. Ja, verkligen. Vet du vad vi med där? Så bara like om ni är nya personer. Nu tittar jag här. Dino, kommer du ihåg vad jag hette? Då? Börja på L. Liam. Nej, jag heter Tio, fast jag heter Lashiri på P. La. Och på chatt. Eller då? Jag har redan smutskött. Jaha. Okej, vilka är det som lever? Jag. Jag lyssnar på det. Det finns ju part i chatt. Varför går alla runt och pickar också? Vi tycker inte gå till part i chatt i alla fall. Visst är ni? Vänta, va? Vi går inte, inte till part i chatt. Sitter de här? Nej. Men Adda är ofarligt bok. Ge mig ledtrådar. Är vilka, han som vill ha en gift, Adda och ofarlig bok. Vilka lever? Jag. Vem jag? Alla, okej. Alla lämnar som vill ha en gift. Lars lever. Ja. Okej, jag lämnar. Jag addar dig ner. Ja, lämnar det tar 3 dagar innan han kan gifta dig så lång. Nej, 2 dagar tar 2 dagar? Jag själv. Jag vill bara se vad som, okej. Vänta, är det du som heter? Är ni i lobben eller är ni inne i... Hallå, vill någon mer ha? Men är det någon här som men lever? Men vänta 2 dagar. Jag lever. Okej, det är 2 pers för. Jag lever. Jag lever. Ledtrådar. Gå in i det där andra, vad heter det? Ja men du, jag gör det med en gift. Gå in i Discord. Gör... Men alltså, vill någon annan ha en gift? Nej. Jag är inomhus och går förbi mig. Vad vill du? Fällar. Ja, jag kan gifta dig som du sa. Ett adda ofarlig bot. Ja, men jag addat dig. Ofarlig bot. Wow. Ja, wow. Wow. Varför giftar du folk? Jag vill vara snäll. Gifta mig då också, om du var snäll. Ja, men adda mig då. Vad heter du då som giftar? Jag heter ofarlig bot. Varför ska du giva för? Så du är ingen bot antar jag. Eller du är en ofarlig människa. Ofarlig bot. Är det någon där som lever? Är det 2 som lever? Jag lever utan nu. Det är 2, alltså några fler. Jag vet inte. Vänta, du har dödat 30.
13 är 2. Det är någon som rör sig där. Nej, jag ska göra snart. Alltså, vi är tre kvar. Det måste vara tre vill kvar. Vill Iconic någon, han som heter Iconic? Vilken som lever? Klia mig. Kolla, jag klia mig. Ja, oh, vänta, jag lever. Vem lever? Vem lever? Nu ska jag se vart din typ är, för ni... Det finns badkar vid mig. Badkar? Okej, okay, då jag... Men hur kan du inte hitta folk? Jag råkar ju för det här, det står. Ni kan inte röra mig. Inte jag heller. Det blir någon som har ändå på mig. Ingen har ändat. Vilken ligger... Kan ingen röra på sig? Rädd. Ej, så Erik, välkommen till streamen, legend är du. Jag reader mig. Det är jag den enda som inte kan röra på mig. Du har gått förbi mig fyra gånger. Dino. Jag har varit stilla jättelänge. Han är fem ifrån 200-300 subs. Ja. Alla lämnar för det är jag helt stilla. Kan vi inte nu bugga? Kan vi köpa boxfight? Kan vi inte gå till hubben istället? Jag kommer att döda dig! Ingen boxfight! Vänta, jag kan komma och döda dig! Vi och... Då är det speciellt jag och Dina som får snacka. Hallå, alla lämnar så att vi kan köra om. Gå back to hub. Lämna. Ska vi leva? Nej, jag sa till lastbilen. Det går inte ens att gå back to hub. Inte för mig. Kan vi röra oss? Vi behöver bara gå tillbaka. Skulle vi gå back to hub eller leva, Dino? Vi kan röra oss i hubben i alla fall. Alltså, jag livet. Jag livade hela kreativen för att jag inte kunde... Dino lämnar till allt. Okej, då är det jag som bestämmer. Jag bestämmer nu. Det är du och jag som ska bestämma. Hallå Snitch igen. De som vill vara med igen. För de som vill köra mer. Så är ingen som lyssnar. Om alla lyssnar nu. Egentligen är det jag som... Zoom får snart. Jag vet inte. Bestämma. Eller att jag får... Kan inte vi köra Simons hus? De är som frågade mig. Leo och 04 lämna. Kom snart. Han skickar mig. Zoom Wars. Dino. Ja. Du kan inte hoppa in och få se bullet. Du måste bestämma dig av. Jag har inte sagt det. Jo, du sa det där nyss. Nej. Hallå, det är inte han som bestämmer. Jag sa att du inte kan bestämma allt. När låt han också kunna bestämma, han har ju också skrivit på. Vad kul är med, vi kör tyvärr ingen ko alltså. Dinos chatt innan, men ska Dinos ni subba? Det är så games, heller. Så subba. Vi har tyvärr ingen ko alltså. Subba om du ska vara med. Nu är det jag som bestämmer. Det är folk som är inne på mig som skriver Zoom Wars. Dino. Vet du hur man pausar sin stream på PS4? Det kan man inte. Ja, vi ska köra Zoom Wars. Jag vinner bara oss. Och dislike är inte heller. Jag ska leva och köra IAG-et. Okej, jag har fallit nu. Men det... Varför ska alla dislike här?
Det blir otroligt. Hur många dislikes har du? 6 stycken dislikes. Jag kör med Jamie istället. Men han kör custom. Kan alla på sträcka riktigt? Hallå. Peter, jag kan invite dig. Ja, invite dig. Okej, vi kör med Jamie då. Alla går på stream. Alla går på Jamies livestream. Jamie, by the way. BTV. Jamie, BTV. Alla går in på Jimmy, by the way. Solo scream, ja, oh, det är skönt bara. Jag ska göra min livestream, tack för att ni tittar. Vi hörs nästa livestream, vi kommer att lära sig mig imorgon.